Israel försöker nu ta till detta buller. De kommer inte att vilja tillgripa militärt våld så långt bort från landets territorialgräns. Det här var ju ute på internationellt vatten, ett klara mark av sjölöverliv. Därefter kidnappades så kommer. Båtarna kommer alltså från båten som jag sa tidigare hade representanter för nationer. De nationernas flaggor fanns lite överallt. Så att man, när det här anfallet kom, så tog man det som fanns till buds till sitt försvar. Man måste ju försöka värna de människor som där fanns. Och precis som jag tror att du skulle vilja värna ditt hus, om några bröt sig in på natten, om Hells Angels kommer till dig. Hota dig och din familj, så tror jag att du skulle försvara dig. Hade det här varit en Bruce Lee-film? Eller hade det här varit med Bruce Willis, då hade vi sett en hjälte som både hade brottat ner dem som finns in, tagit ifrån dem deras vapen, skjutit ner dem allihopa och så smågjort åt segrarna. Men här var det, här handlade det om så icke-våldsberedda människor att man kastade vapnen, de israeliska vapnen, i vatten. Och för mig är det liksom, det är helt jävla svårt. Finns det någonting som du ångrar? Jag måste säga att jag på grund av, som jag sa, jag har sista blev släppt. Gror Feile var en av de sista som blev släppt och gillar inte att han är jude och står för fred och mänskliga rättigheter. Det är något jag vet inte, de var särskilt sura på honom. Och det var också några andra som de höll särskilt länge. Vi väntade i 12 timmar på dem. I och för sig var det också de sista som kom, men i alla fall, de andra planen väntade i 12 timmar som man säger. Så det var också en sån skärkänsla och solidaritet. Och när man sen kom fram och mötte så här, det är för bluffande. Människor som man tycker så mycket om, rapporter i blommor, man förstår att människor här var känt med stor sympati, med stor kärlek för oss och med ett stort hjärta för de människor i Gaza som det här handlar om. Och att de också måste kunna få leva ett liv i frihet och anständighet. Finns det någonting i reaktionen nu som är roligt? Så vi måste ju fundera över det flera gånger till. Det kanske är så att istället för att erbjuda Israel att Tony Blair säger idag att blockaden bör hävas. Och när man vet att Tony Blair är en vinkänslig person, då vet man att han känner vad vinden blåser. Han vet att nu är det slut med blockaden. Så jag hoppas att det finns ingen som stödjer blockaden längre. Förutom
israeliska högerregering som för israeliska folket in i avgrunden. Jag tycker att det värsta fienden som israelerna har, det är inte Hamas, det är inte Fatah, och inga arabiska ledare, och ingen Iran, och ingen Syrien. Det är Israels egen regering som gör Israel och den judiska staten paria i den internationella samfunden. Hur ser jag på det? Jag ser på ett annat sätt. Inte hur den här foten ser. Jag ser, jag ska berätta till dig vad jag sagt till israeliska soldater när de har samlat oss allihopa. Jag sa till israeliska soldater, jag berättar först när de samlar oss allihopa så här visar tillsammans. Och där finns det 30 israeliska soldater. Och de börjar filma oss som en animal, de samlar oss, som en djur. Då jag försöker stoppa dem, de vill inte lyssna. Då jag börjar prata direkt om Mahmoud Darwish. Mahmoud Darwish, om det här på arabiska, för att folk börjar förstå den här som finns ombord, de lönar sig. Sen jag sa till israelerna så här, soldier, lyssna på mig. Mitt namn är, my name is Amir Sarsour. I am Palestinian, refugees Palestinian. My father, mother, they came from Ernstad, som heter Safa, city of Heter Safa, north of Palestine. Today there is no one Boer in Palestine, in my state, my city. Why? Before 1948, there is three places in my city. Place for Muslim, place for Christian, place for Judah. Ask your mother and your father, why they take our home? Why I refuse today? There is no listening to this issues. I must return to my home. This is my land. This is Palestine. Smile, we are in Palestine. That's not the problem. Smile, we are in Palestine. Smile, Allah Allah. Det kan vara det flera, 43 personer som sagt så här. Sen jag började prata direkt om Mahmoud Darwish så här. Smile, you are in Palestine, jag sa till dem. Tre soldater, när vi kommer till Ashdod, se Ashdod din här. This is my home, this is my home, this is my home. Och lite glada nu. Leve Palestina! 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 Grossa sionisme! Leve Palestina! Grossa sionisme! Leve! Leve! Leve Palestina! Leve! Leve! Det är en internationell